blev visst lite mer på den här. Jag ska montera ett batteri, och anledningen till det är väl mest för att jag har ett sånt här en liten baklampa här med bromsljus, och den har inte jag fått att lysa trots att jag har kollat över mina kopplingar några gånger. Och jag är inte säker, jag har inte provat om den ens fungerar med en strömkälla, men det skadar inte att ha ett batteri. Och jag vet att den där tycker mer om den rena batterispänningen härifrån än det som kommer från den här spänningsregulatorn med inbyggd likriktare. Däremot batteriet är inte så känsligt för vad den tar emot för laddning. Plus att jag sen kan mäta om jag får laddning från moppen och felsöka lite bättre då. Det är svårt att mäta ens vad jag får nu. Så det går ju bara att koppla på ett batteri och se om jag får någonting ut ur systemet såklart. Men i alla fall, jag har gjort ett fäste förut till just den här moppen för många år sedan. Som jag hade här innanför kylarvingen, men nu har jag en extra kylare istället där. Så att det går ju inte. Så jag montera den hit, ungefär här någonstans. Så långt upp och så långt fram som jag kan stoppa den utan att det är risk att den börjar ta i någonstans. Så jag ska göra ett fäste hit. Jag ska göra ett fäste hit som kommer sitta här fram i övre stötdämparfästet. Den kommer sitta här, finns det en fästpunkt. Och det finns även en fästpunkt här inne. Så de 3 fästpunkterna tänkte jag använda. Då kommer den sitta fast. Det är ganska fullt här inne nu. Jag har inte så mycket plats att jobba på. Men här får jag plats. Så jag har en aluminiumplåt här. Det kan vara en 3 mm plåt tror jag. Så jag planerar på att rita ut här på. Så jag ska skära längs med som batteriet. Ska jag inte skära helt igenom, men ändå skära ner en bit. Och sen skär jag ut såna här flärpar runt om, så jag kan vika upp dem bara. Och så svetsar jag längs med hörner. Så jag tror det är så jag ska börja i alla fall. Får vi väl se vart det leder. Man kan inte vika den fram och tillbaka så många gånger en sån här. Och jag kan inte vika den så, för då kommer det finns inte nog med utrymme där, så jag kommer vika den åt det här hållet. Men jag har nog bara ett försök. Viker jag ner den igen, då går de nog av. Vilket inte är hela världen, men jag vill ju helst undvika det. Jag tror om jag kan vika upp den ens utan att den går av, det är inte säkert. Ja.
lite för långt till och med. Det är så nära jag får den. Kolla om den här nu får plats här in. Ja. Det kan bli tight. Men det är exakt det jag vill. Nu ska jag göra hål som ett spår i båda sidorna här. Och sätta en rem som bara går över. Tänkte jag mig. Nej! Jag tror den gick av nu. Men man får den att hålla sig där ändå. Äsch. Hela idén med att göra så här istället för massa separata bitar är bara för att det skulle bli lättare. Den gick av den där ena. Men det gör nog den här också, tror jag. Det känns som att den gick nog där. Se om den kommer för hand nu. Ja, där. Se nu, den sidan är utåt, så där blir det. Så har den suttit. Just precis där. Ser det ut som. Det här blir nog bra. Jag tror det här kommer bli jättebra. Se hur passar det här nu. Det blir bra. Verkar vara ganska bra passform. Perfekt. Perfekt. Jag ska fräsa 2 stycken sådana här remfästen ur en bit aluminium här.
nära att det där skulle gå. Jag har ingen parallell som är nog tunn. Undrar hur mycket som behövs. Jag kan ju lägga en borr eller någonting under. Bara någonting som är rakt. Ska det där räcka? Jag försöker smörja den så mycket som jag bara kan, vilket kanske syns för att det är enda fräsen jag har som jag tror duger till det här, men det är en fyrskärig. Typ bara en 3,7 mm i hårdmetall. Så den är inte riktigt lämpad till aluminium och den är inte borrande, så jag har fått förborra. Det ser värsta ut som att det blev bra ändå. Ska gå lite bredare bara för att få bort de här vibrationsmärkena här i. För de kommer ju synas som fan säkert sen när man har skruvat ihop hela moppen. Det är bäst att jag fixar dem nu. Så där ska jag bara kapa av den så där och kanske putsa till den lite och sen är det bara svetsa fast den. Kanske runda hörnen lite, vi får se. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways,
På den plats så. Fasen, den flyttar sig så mycket. Det var inget bra sätt att hålla fast den där. Det får jag göra om. Så där kanske. Jag tänker bara punkta dit grejerna nu. Tills jag vet att allting verkligen sitter på rätt ställe. Så, nu måste jag prova. Så, jag stoppade dit med det här främre fästet som jag punktade dit nyss. Och den går ju att bryta upp och ner en liten bit så här. Den här axeln som jag gjorde, den sitter här. Mellan, ja, det finns ju 2 stycken som jag trodde var i bra linje med varann. 2 fästen. Men de visade sig att de inte var det. För att den här sitter rakt efter ramen. Efter den här har jag mätt. Det kan skilja kanske 1 millimeter i höjdskillnad mot det här röret här. På där och där. Men kollar man här. Jag vet inte om det nu syns så bra. I alla fall så. Den tar i här. Men här får man. Ja, alltså jag får in den här skruvmejseln här emellan. Och då har jag suttit och funderat på just vad jag ska göra åt saken. Redan nu som det är så är det 12 mm hål. 12 mm hål här och på andra sidan. Och det är bara en M8. Så att jag har som gjort vad jag kan där. Och antingen så måste jag kapa bort fästet jag har gjort här. Och vrida det snett så det sitter rakt. Och då ska jag snedmontera det för att den ska sitta bra efter den här. Som inte kommer synas sen ändå. Alltså om man kollar in bakifrån så ser man ju den här. Men man kommer inte se att den sitter snett. Så jag tror att jag ska punkta dit det här. Medan den sitter här nu. Så att allting passar. Sen tar jag den till skruvstädet. Och helsvetsar den bara. Sen borde ju batterilådan vara färdig. Så jag tänkte slipa metallrent här bak i brickan. Så kan jag sätta batterijorden hit. Det borde bli bra. Det borde bli jättebra.
Jag tror det är lugnt. Alltså den här batterilådan kommer ju aldrig någonsin gå sönder om det inte typ skulle ske någon zombie-apokalyps eller någonting. Man kanske överlever en sån också, jag vet inte. Den är varm i alla fall. Det är farligt med svetshandskar för man känner inte att det är varmt förrän det är lika varmt i handskarna. Då står man och viftar och ångrar sig. Får den vara där och svalna, det tar nog halvtimme, 40 minuter i alla fall innan jag vill röra i den. Och då kan jag passa på. Jag vet inte, någon kanske har sett den. Den här har jag köpt. En fin Arboga A2508 från 96. Den ser helt som ny ut. Det finns inte ett lacksläpp knappt på den. Här nere på foten lite grann, men det är ju acceptabelt. Ingen som har borrat i bordet. Det är något litet märke. Så om man sätter ett skruvstycke på så sitter den väl inte 100% plant, men det är ju en pelarborr. Skitnöjd. Även fast jag inte ens har kopplat in och kollat om den funkar, men den är fin. Så jag har slipat rent på lack här på baksidan nu, vars jordkabeln ska vara. Även fast jag inte nu har filmat det. Så här ser lådan ut monterad. Så det får jag väl ändå anse att det är godkänt. På ett ställe vars det inte ens syns så mycket. Batteriasvar. När jag laddade mitt nya batteri med en sån där boosterladdare och glömde det i laddaren, det var jävligt varmt. Det kanske inte var så smart. Det är ganska varmt där nu också. Jag tror jag har svällt lite så det är svårt att ens få i det nu, va? Här går det. Jävla sugpassning. Undrar om jag ens får ge en rem nu. Fan vad varmt det är med det här batteriet. Jag törs inte lämna den över natten hit. Ska vi kolla, jag måste ju korta ner den.
Den här får vila utomhus i natt. Just det. Just det. Så. Kommer vattnet ut också. Svårt att få de där muttrarna att sitta på något vettigt sätt. De lossnar. Men. Måste hitta på något nytt hit också. Den här styrdämparen vill inte sitta fast. Jag tror att jag har kommit på en idé för vad jag ska göra på de här precis nu. Jag har funderat på det till och från när den gick sönder för 4 år sedan typ. Jag kunde ha köpt en ny tank, men vad säger att det håller? Även fast det här är inte original, det här är bara vanliga M5 muttrar som jag har limmat in med JB Weld, men de har inte nog mycket att fästa i. Men jag ska se om inte jag kan lösa det här på ett bättre sätt när jag ändå har bort tanken nu. Så. Så. Ny bromsljuskontakt som ska passa i alla fall. Det blir väldigt tight i alla fall, men det borde fungera. Tänkte köpa en värmepistol igår, men det glömde jag. Och idag är det inte öppet, eller inte nu i alla fall, att åka och köpa någonting. Det är lördag idag. Så det får duga med tändare. Det är bra. Jag tror jag ska sätta en lång krympslange över allting, men jag ska sätta det sen för jag vet inte exakt hur långa kablarna ska vara ännu. Följa med de här kablarna, för annars går de sönder. Så här går det när man köper en billig tång.
till att krympa kablar. Den är jävligt klumpig också, men nu är det bara stansad ihop och så gick den sönder. Så nu håller jag ihop den med en svetstång under tiden. Jag kan ju reklamera den, jag kommer helt säkert få göra det, men man måste ju orka ta sig dit också. Den är hel. Vad bra. Här, vars den här backspegeln egentligen ska sitta på MT-07, tänker jag att jag ska sätta i den här skruven. Och så ska jag göra ett fäste för en knapp som sitter lite på en vinkel här. Och det kommer vara på och av för elsystemet. Det är en M12, standard M12 in 6 som jag kapar av. Det där är en vänstergängad M10, vänstergängad fingängad M10. I alla fall vad jag har kunnat mäta mig fram till. Det känns som en ganska enkel lösning för mig. Bara gänga om den här. Då tog jag en M12 såklart, för tar jag en vanlig M10 och svarvar bort gängan så har jag inte nog mycket gods kvar för att göra en ny. Den här borde vara ungefär 10 mm i diameter där gängan tar slut. Sen beror det på hur mycket den kastar nu också. Men om det är lite kvar av den här originalgängan så gör det ingenting. Det är ingen påfrestning på skruven heller sen.
passar den här. Perfekt. Man ser den från under, hålet går rakt igenom, man ser den på underkanten där den är precis i botten nu. Och jag ska inte ha så tjockt fäste, jag tänker bara göra något tunt plåtfäste. Det är min plan i alla fall. Bocka upp den. Jag spelade inte in när jag drog all den här elen. Det är så mycket, jag jobbar lite här, kanske där uppe, håller på här. Så jag orkade inte flytta runt kameran hela tiden. Och så dog den. Så då fick det vara. Det finns fler som kopplar el som ni kan kolla på annars. Jordkabeln, 2,5 kvadrat, dragen från därifrån och dit. Plus har vi 2 stycken, de är också på 2,5 kvadrat. Som går till varsin säkringshållare. En går raka vägen upp. Kommer en dubbelledad. 1,5 kvadrat här. Så den ska till en knapp här. Sen går den ner igen. Och då kommer den ner. Och försörjer baklampan med el. Det är egentligen bara baklampan som behöver 12 volt. Så den går till baklampan. Och inskarvat på den går det också upp en kabel till bromsljuset här. Och en som går ner till pedalens eller bakbromsens bromsljuskontakt. Och så går de upp och kopplas in på den röda kabeln som kommer från bromsljuset. Så att det är inte så mycket mer med det. Och den andra säkringshållaren, jag har ju 2 stycken sa jag. Den andra säkringshållaren den går här raka spåret till. Fan, den kabeln blev ganska sträckt ser jag. Det är bra, då kan man spela musik på den. Det måste ha blivit, jag tänkte inte på att den blir mer sträckt när jag spänner fast den med buntbanden. Men jag har inte kortat ner kabeln, den var så lång så jag tänkte att den räcker precis. Slipper jag ha någon liten skarv där. I alla fall det är den som laddningen går igenom till batteriet. Från statorn. Så det är inte något mer med det med elsystemet, det är väldigt simpelt. My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. Gängan ser helt oskadd ut så det är ju bra. Så blev den. Ser faktiskt riktigt bra ut. Jättenöjd. Och just bra med såna här 12-9 är att det blir jättefin yta att svarva i. För de är nog hårda och sega för att det ska bli det. Men de är inte för hårda eller seg för att svarva i. Nu ska jag göra det här lilla fästet till knappen. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
Så. Jag monterar hit den här. Jag bockade till den lite grann. En knapp. Dragit kablarna hit. Stoppa i säkringar också. Så nu om man klickar på knappen då lyser det i den så man kan inte som glömma igång den. Avstängd. Då lyser det ingenting här bak. Precis som det ska vara. Startar jag den. Då lyser det. Och sen har jag bromsen. Om jag kan trycka den. Ja. Och jag har provat. Både fram- och bakbroms funkar dit. Så det är väl elsystemet färdigt. Och kapaciteten finns såklart här för att stoppa på något framlyse eller blinkers eller vad som helst. Fint med en grön knapp. Passar resten av temat på allting. Försöka hålla den så att spånet trillar ner på bordet. Häller den in i tanken. Sådär. Nu är det ingen återvändo på det hålet i alla fall. Så tung den där. Det känns som att det blir lite brytningar i järntappen. Jag tar hellre någon nyckel som man lätt kan bara lyfta av. Jag ska göra en skruv och så får vi se hur det här går. Loctite 577 kommer jag köra på den här nu. Det är en 20 mm lång M10. Jag har planat ner skallen så den är ganska tunn. Och så har jag borrat, inte hela vägen igenom. Och gängat M5 in i den. Så, jag kan inte snåla med sånt här nu. Nästan hela vägen borde det gå med en hylsa. Sen kommer den nog inte kunna greppa just i botten. Vi får se. Ja, där var det nästan borta. Kanske blir samma med ringnyckel på den här sidan i alla fall. Svårt att känna om den har bottnat eller inte, men det ser inte ut som att den riktigt har det. Med tanke på gängstigningen på den där och att den inte verkar röra sig så mycket mer, så tror jag att jag drar sönder gängan om jag fortsätter där. Så. Ja, det är väl bara att göra samma på de övriga. Så, jag har gjort ett nytt sånt här fäste hit, för det var ett problem. Så som den här var designad var att det satt ett länklager här i, det här är upp och ner nu. Och så hade jag en kort distans här i, och så var idén att man skulle klämma ihop den här med en skruv. Så den nyper runt den här styrdämparen, men samtidigt så ska den ju kunna svivla runt det här länklagret, och det säger sig självt att det inte funkar. Så
den här idén har jag fått kassera. Och så har jag byggt en ny bredare och nu är det en skruv som håller fast länklagret i fästet här. Och 2 andra skruvar som klämmer ihop fästet. Och det verkar som att det fungerar bra. Jag har kanske 1,5 mm kvar där slaglängdsmässigt. Och hela vägen åt andra hållet så har jag några millimeter i alla fall. Så jag kan flytta fästet om det nu behövs, men det behövs inte, syns det ju. Det går ju så här nu också, eftersom att den faktiskt fungerar som den ska. Så, nej, jättenöjd. Kanske pratar för tidigt nu. Jag är den ställd på 0. Man märker, oj, det är stor skillnad det här. Det är nog bäst att ha något sånt här ifall det har tänkt att börja wobbla i styret när man kör, så är man nog glad om man har den här. Jag tror att den hjälper ganska mycket. Den hjälper ganska mycket tror jag för vad den här kostar. Ja, det är väl i princip bara att sätta ihop. Jag kommer inte på någonting som egentligen är kvar på den här förutom att sätta ihop den. Jag måste starta, kolla att batteriet får laddning, hoppas att det får det. Annars så måste jag väl ta isär och felsöka varför det inte får det. Sen vet inte jag nu exakt hur mycket bensin som är i tanken. Jag har tankat upp det jag hade här. Och det läcker inte ännu i alla fall från de här 2 nedre. Men jag är inte ens säker på om bensinen når dit upp. Men skulle den inte funka då får jag köpa en ny tank. Det är inte värre. Det finns ju ännu. Den laddar inte. Ja, det där baklyset drar knappt ingen ström. Så jag tror att jag ska beställa en ny spänningsregulator. För jag har kollat att allting är kopplat som det ska. Så jag beställer en ny spänningsregulator och ser om det hjälper. Den är ju ändå ny den som sitter på, men det hade inte varit första gången jag har beställt något nytt som visar sig inte fungera. Fan, ska jag justera den här nu? Sådär. Perfekt. Är ni med nu? För nu kan det bli vilt här alltså. Jag har köpt en sån här. Den här kunde vem som helst gissa att jag skulle tillverka själv, men nej. Någon ska väl ha betalt för att göra såna också.
Så nu får jag ändå anse att den här är så klar som den kommer bli för en provkörning. Så ja, det är väl bara typ åka ut och köra imorgon eller någonting sånt. Inte vet jag. Vet inte just när det blir. Och om det är någon som är nyfiken. Så här ser det ut här bak nu med batteriet. Och om den här lampan är bättre. Just när det är aluminium blänker som fan. Så där kanske. Den får precis plats dit. Så jag är nöjd med det. Jättenöjd. Så ja. Vi får väl se när det kommer något mer på den här, men nu är den klar i alla fall. Äntligen färdigt. Det kan man fira på olika sätt. Ja, tack alla som har kollat på den här serien. Jag vet inte om det kommer komma så mycket mer om den här annat än när man kör någon gång. Det kan dröja månader innan det händer. För jag tror inte att jag kommer spela in när jag ställer in förgasare och tändning och allt i den där, utan det kommer sen när allt är färdigt. Och så mycket som jag jobbar och håller på med annat så kan det dröja till nästa sommar, fast det vet inte jag. Men ja, tills vidare. Ja, sitta och torka rent på olja lite. Och du kanske undrar var den här oljan kommer ifrån. Det mesta är borta nu så det syns väl inte, men det var olja överallt här. Där. Titta. Om jag är lite större hål så kan jag skruva ihop det här utan att ta isär någonting. Det är ju smidigt. Ja.